Året är 1967. Inom några år kommer den efterlängtade färg-tvn att vara en verklighet. Aktuellts reporter Bertil Askelöf har bevakat den första liveinspelningen i färg hos författaren Per Anders Fogelström i Stockholm. Så här såg det ut i eftermiddags då Sveriges färg-tv hade sin inofficiella rikspremiär. Platsen, Fjällgatan på Söder i Stockholm, eller hemma hos författaren Per Anders Fogelström. Och den första live direktsändning i färg som gått ut över hela det svenska riks-tv-nätet. Delvis var det nu ett prov inför den 26 augusti. Eurovisionens färg-tv tränger på då, och Tyskland kommer att sända ett nästan timslångt underhållningsprogram i färg som också går ut över hela det svenska nätet, men den gången på ordinarie kvällstid. Alla svenska tv-tittare kan ta in de här färgsändningarna på sina vanliga apparater, men det blir förstås i svartvitt. Samtidigt prövar man också hur det nu existerande riks-tv-nätet klarar en färgsändning. Utanför den Fogelströmska idyllkåken hade landets första ambulerande färg-tv-studio rullats fram. Det är den här redskapsfötten. Utåt inte mycket för världen, men inuti laddad med all den invecklade apparatur som krävs för att klara en direkt färgsändning. Ingemar Leijonborg, vår första färg-tv-producent, kunde knappast valt en pittoreskare miljö. Med färg-tvets kamerapojkar till väders ovan söderkåkarna, med lutläkaren Carl Anton, med Monica Nielsen och Åke Grönberg. Jag kan inte träda i salen in för att få fröjda med fjällans in. Och alla skryter vi glada ihåg till stundesigare kvanting man sällan såg. Är det här numera invecklat en vanlig tv-produktion? Ja, vad säger Ingemar Leijonborg? De allra största svårigheterna än så länge, det är väl egentligen de primitiva omständigheter som vi jobbar med än så länge. Just idag är det dessutom ganska stora svårigheter med vädret, för det ser ut som vi skulle få repetera i regn men sända framåt eftermiddagen i solsken. Det spelar ingen roll alls i svartvit television, men i färg så har det avgörande betydelse för bilderna. Två elektronfärgkameror är med idag. Det blir en till under hösten. Det finns studioutrustning, skandrar och bandmaskiner för färg-tv. En fast försöksstudio har påbörjats i Värtan, och fjötten förvandlas under hösten till en färg-OB-buss. Det behövs nämligen mycket praktiska erfarenheter för just direkta utomhussändningar. För utomhus lurar de många överraskningarna när det gäller färg, säger teknikergruppens ledare, ingenjör Uno Nilsson. När det gäller färg live så är det speciella svårigheter man kan stöta på. Ja, de stora överraskningarna är väl vad som kan inträffa vid olika belysningsförhållanden. Jag kan som ett exempel nämna om man vid en hästtävling låter hästarna springa runt på banan och de under en del av sitt kringspringande kommer in under skuggan från läktaren, då kan det exempelvis inträffa att de blir helt blåa när enbart himlen belyser dem, och när de sen kommer ut i solen igen så blir de bruna. Då blir det ju väldigt besvär för de som sköter kamerorna att försöka parera det, så för tittarna, hästarna, hela tiden verkar bruna. Och resultatet av dagens övningar? Ja, så här såg det ut lite varstans i varuhusen landet runt, där radiohandeln ställt ut de första färg-tv-mottagarna. Och allmänheten överraskades en smula av den inofficiella färgpremiären.